allesammans, hoppas ni mår jättebra. Idag sitter jag här i min nya soffa, en helt ny vinkel. Och det var, fast det var faktiskt väldigt länge sedan jag filmade sådana vanliga pratvideo liksom. Så jag tänker att det var på tiden. Jag vet att jag var väldigt aktiv med YouTube innan. Men nu har det bara blivit mindre och mindre och jag har inte så mycket tid. Och jag vet inte heller hur mycket jag ska berätta eller så. Men det händer mycket i mitt liv just nu. Som gör att jag inte väljer att lägga tid på annat, till exempel YouTube. Jag kan välja att lägga tid på detta. Det är bara det att jag har valt att inte ta den tiden. Utan jag lägger tid på andra saker som rör mitt hjärta just nu. Men det är inte vad jag tänker prata om idag. Utan jag har fått ett mail. Oj, vilken konstig dialekt jag fick där. Jag har fått ett mail av en tjej. Och hon skickade så många frågor till mig. Så jag kände bara, nej, jag kan inte svara på allt det här på mail liksom. Jag kände bara, nej, jag behöver prata om detta. För att jag tror att den här tjejen som skickade detta mejlet, jag tror inte det är bara hon som behöver veta det. Utan jag tror det är många fler som behöver veta det här. Det här är en tjej som vill bli frälst. Hon vill följa Jesus. Hon vill leva för Gud, har jag förstått det som. Hon vill ta emot Jesus i sitt hjärta. Grejen är att jag vet inte hur mycket jag får berätta om den här tjejen heller. Men jag kan säga så här att den här tjejen, hon säger att hon inte syndar, att hon inte festar, dricker. Ja, men så här, att hon bara syndar någon gång ibland. Hon frågar hur processen ser ut till frälsning och hur helige ande kom in i bilden. Hur man döps i den helige ande. Sen är det lite andra frågor också som jag tar vid sidan om. För det har inte riktigt med detta att göra. Och jag vill bara säga så här. Till er som verkligen vill veta hur det är. Och för det känns som att den här tjejen vill verkligen veta Guds resa. Hur det är att, hur man ska leva för Gud. Och vet ni vad? Jag ska vara helt ärlig. Jag gjorde samma video för några dagar sedan. Och verkligen svarade på varje fråga så här. Och så här, jag svarade liksom, ja men så här tänker jag att processen kan se ut med Gud. Men vet ni vad? Jag fick bara sån här, bara, nej, vad håller jag på med? Jag ska inte sitta här och berätta hur det är att leva med Gud. Hur du kommer leva med Gud. Jag kan bara berätta min historia. Och det enda jag kan säga är att det är inte jag som har svaren på dessa frågorna. Det är Gud själv som har svaren på dessa frågorna. För att jag kan inte komma in i ditt liv och säga så här och så här och så här ska du leva. För att det är helt fel. Utan varje människa väljer sitt eget liv. Och varje människa väljer hur de ska leva med Jesus. Varje kristen människa lever inte likadant. Och jag vill bara säga att jag anser att ingen, någon i hela världen är helt ren och syndfri i sin själ, kropp och ande. Jag tror det är så att varje människa kan försöka leva ett syndfritt liv och försöka verkligen leva efter Guds vilja. Det enda jag kan säga till dig som vill leva för Jesus är att, ja, men gå på en gudstjänst, gå på förbön och be om att du vill ta emot Gud i ditt liv. Eller gå på Alfakurs till exempel. Och sen fixa sig resten. Sen kommer heligande när du är redo för det. Eller om jag ska vara helt ärlig, jag tar tillbaka det där. När man tar emot Jesus i sitt hjärta, då flyttar även helige ande in i ditt hjärta också samtidigt. För jag kan inte säga till dig bara, ja, men då ska du ta emot helige ande. Då ska du ta emot, eller då ska du liksom göra detta och detta och detta. Utan det kommer när det kommer och det är ditt val. Sen frågar hon så här. Jag har sett på YouTube att vissa går runt och helar och reser världen runt. Vad anser du om det? Är det allas plan och hur uppfattar du Guds plan för ditt liv? Först och främst så säger jag bara, dessa människor kallas missionärer som åker runt och världen runt och predikar evangelium och helar människors
liv och så. Och det är inte de som helar, utan det är Gud som helar. Utan det är bara de här missionärerna som åker runt och ber för människor. Och sen gör Gud resten. Är det allas plan? Nej, det är det inte. Vi alla har olika gåvor. Jag känner inte just nu att jag har den gåvan att resa världen runt och predika evangelium till exempel. Min gåva just nu är lovsång. Sen utvecklas man. Ju längre tiden går, ju mer man lever för Gud, ju mer gåvor fylls på. Eller, alltså, ju mer får man reda på vad ens gåva är. Och så vill hon gärna veta vad som är Guds vilja i att man har hittat den rätta att gifta sig med och att leva ett liv med. Här vill jag också bara säga att man får pröva sig fram. För att jag var så säker på att jag hittade mannen i mitt liv. Jag var bombsäker. Jag var så säker på att jag kommer gifta mig med den här personen. Jag var så säker på att jag kommer skaffa barn, hus och verkligen dela mitt liv med honom. Helt plötsligt så bara spricka allting och han är inte alls den jag har tänkt mig liksom. Antingen så kommer Gud säga i ditt liv vad det här är den mannen du kommer dela ditt liv med. Eller så kommer du känna det dag efter dag. Du kanske känner det efter flera år tillsammans. Du kanske känner det efter en dag. Det är helt olika. Sen frågar hon också, hur skulle ditt liv ser ut idag om du inte hade Jesus i din vardag, jobb, relationer, vänner? Och hur ser ditt liv ut med Jesus i jämförelse? Alltså det undrar jag också. Jag tror inte jag hade gått bibelskola. Jag tror jag hade fortsatt med att dricka, festa och leva mitt liv på krogen. Ja, men jag tror verkligen inte jag hade varit den personen som jag är idag. Och jag tror inte jag hade haft så bra relation med mina föräldrar. Det är svårt att veta när man har haft en tro på Gud i hela sitt liv. Jag tror det är lättare att jämföra sina liv om man har haft två liv, som man, om man säger. Om man liksom inte har vetat av Gud i sin ungdom till exempel, men sen har hittat Jesus i de äldre dagarna. För då kan man verkligen jämföra hur man levde då som ungdom utan Jesus. Och så kan man jämföra hur man lever idag med Jesus. Och jag kan inte riktigt jämföra den känslan liksom. För jag vet bara hur det är att vara ifrån Gud och vara borta, långt långt borta från Gud. Och leva ett helt annat liv. Yes, hörni, förlåt för en jättelång video. Men det var så många frågor och jag har verkligen försökt då. Sagt det jag vill säga. Så hörni, vi syns i nästa video, så får ni ha det så jättebra. Hejdå!